Här var schysst produkt. En bitskruvmejsel från Vera. Och Cyklop 809 kallas den här satsen. Vi öppnar upp och kollar vad det är i. Ska vi se. Som vanligt har Vera väldigt fina förpackningar. Först tar vi själva. Bitskruvmejseln. Åh, oh, förlär mig en liten tatuering. Lyx. Ah, snyggt. Bitsfäste. Och en fyrkant ifall man ska köra hylsan. Här har jag en trottningshylsa som jag hade i fickan. Så går som att få spärrskaft. Men ska vi titta vad som följer med själva satsen då. Så trycker vi fram där. Då har vi 12 stycken av de mest vanliga bitsen. Så du sätter dit en bits, syr upp där, och så kör vi. Det här är ett måste i verktygslådan.